Just det. Och vi har också med oss via Skype Claes Hemberg som är sparekonom på Avanza. Claes, hur kommenterar du det här beskedet? Den större sänkningen väntat alltså? Vi väntar oss en sänkning. Analytikerna, marknaden trodde att skulle... Och nu sänkte man lite mer än vad förväntan var. Det viktiga är väl nu att det här markerar botten, att vi inte får se någon mer räntesänkning, att inte Riksbanken talar om att vi kan sänka en gång till i sommar. Då finns det anledning att vara orolig på riktigt. Utan nu vänder vi blickarna framåt och letar efter en uppgift i papperna här. När kommer räntorna börja höjas? Är de ett år eller kanske 15-16 månader? Det är en spännande fråga just nu. Vad är det för oroligheter som du tänker på då? Som kan få räntan att försenas. Mm. Det är konjunkturen i Kina, det är USA. Alla de här faktorerna i omvärlden framför allt. Den svenska ekonomin går ju på ganska bra. Och här talar man snarare att man kanske vill få ner värdet på kronan för att få en ännu mer ska man säga, stabil export. I utlandet är det Kinas ekonomi som bromsar in. USA ska fortsätta växa. Om vi får se de här positiva signalerna från omvärlden och att Europa framförallt kanske ännu närmare oss får fart på sin ekonomi, då kan vi få se stigande räntor om ett år först. Det är först så lång tid vi kommer leva med den här låga räntan vi har idag. Mm. Du pratar om ett år fram. När kan vi se en plusränta? Och en plusränta, det är ännu längre bort i tiden. Då talar vi om kanske 2018, slutet på 2018 till och med. Så det är många år svenskarna kommer att få leva med rekordlåga räntor. För äldre människor med sparkontopengar så är det här fruktansvärt tråkigt. Och de måste bara leta efter bättre sparformer. Men för alla som bor under räntor så är kanske faran att man börjar renovera ett kök till eller ett badrum till bara för att räntorna är så låga. Det vill jag verkligen avråda ifrån, för att räntorna kommer stiga. Det kommer bli dyrt så småningom. Mm. Har man sett att det är många som är överbelånade, eller vad får det här för konsekvenser för privatpersoner? Finansinspektionen är väl de som har gjort de noggrannaste beräkningarna. De kommer en gång per år. De senaste vi såg så var det kanske några 5-10% som hade svårt att klara stigande räntor. Samtidigt är de här siffrorna lite fyrkantiga, för det som bankerna alltid frågar om det är att 12-6-7%. Och det är ju väldigt långt ifrån det läget vi är nu. Så att jag ska säga att det finns ingen riktigt bra bild av hur känsliga svenskarna egentligen är. Det är många gissningar. Mm. Varför tror du Riksbanken väljer att sänka ytterligare? Riksbanken har följt inflationen och haft det som en flagga mål hela tiden. Inflationen tar inte fart. Så att antingen får man agera på det, och det vill säga sänka räntan för att kittla och stimulera lite grann till. Eller så får man byta mål och ändra fokus i verksamheten. Och det är en diskussion som pågår. Ska man fokusera så mycket på prisökningarna i samhället, eller ska man hitta andra måttstockar? Och det får vi också se vid presskonferensen här vid middagstid. Kanske får en annan bild av Riksbankens arbete här. Mm. Du säger att inflationen måste öka. För att förklara det lite mer, varför då? Inflation är ett svårt ord, men det är alltså prisökningarna i samhället. Det beskriver hur pengar i samhället flödar fram och tillbaka mellan konsumenter, butiker och så vidare. Om inte det här flödet fungerar så stannar ekonomin upp efter en stund. Vi har sett det i Japan under 20 års tid, och det här är många riksbankschefer livrädda för. Så därför försöker vi hela tiden prata om att få prisökningar upp mot kanske 2%. Då får man en sund ekonomi. Vad kan man säga om en bostadsbubbla? Tror du på en sån? Ja, tyvärr. Alltså, priserna ser ut som de gör just nu. Och priserna har varit enormt snabbt stigande under flera år. Och så har vi låga räntor. Det bäddar ju för en bostadsbubbla. Vad vi hoppas nu på är att amorteringskravet som kommer 1 juni. Alltså kravet på att de som köper en ny bostad, de måste amortera 2% i stort sett. Så innebär det att det blir mycket dyrare att köpa en ny bostad. Det borde få ner bostadspriserna. Jag skulle säga att politikerna har upptäckt den här frågan. Kanske lite väl sent, men hoppas att det får effekt. Mm. Vilka effekter hoppas du på då? Effekten blir att priserna inte kommer stiga i samma höga takt som man sett sista åren. Utan att intresset för att köpa en ny bostad kanske lite grann svalnar. Samtidigt så vill vi inte att konsumenter fastnar i alldeles för stora bostäder. Och där finns det andra diskussioner kring den här skatten på bostadsvinster. Hur ska man göra med den? Så att diskussionen är igång. Vi kommer säkert se andra åtgärder för att få ner bostadspriserna eller utvecklingen, den snabba stigande utvecklingen på bostadspriserna, att inte den stiger så fort. Ger man
måste Det är många som sitter med bostäder nu och bostadsrätter och sitter på andra sidan då helt enkelt. Hur påverkar det här dem? Du menar de som har boräntor och att betala? Precis, det kan ju vara en läskig situation att känna att man sitter med en bostad som kan sänka. Man inte kanske får lika mycket för då i så fall. Ja, jag tror att det stora faran är att du lånar mer för att konsumera. Du lånar mer för det är så billigt. Och det gör att svenska folket riskerar att få höga lån som man just idag klarar av för räntan är så låg. Men stiger räntorna till 3% och det är dubbelt så höga ränteutgifter. Och räntan är en stor del av vardagens kostnader för svenska folket. Så att vi måste hjälpa svenskarna att förstå var räntan är på väg. För annars kommer många få allvarliga problem med sin ekonomi. Inte i år, men om 3-4 år kan det se hemskt ut för kanske 10% av befolkningen. Och det får konsekvenser för hela ekonomin. Mm. Vad är det framförallt som privatpersoner? Vad är det man lånar till eller för? Eller på vilket sätt har det förändrats? Bostaden är den stora kostnaden. Samtidigt ser vi att svenska folk reser allt mer. Bilar är fortfarande en ränteutgift förstås, men just att man använder pengar för konsumtion. Man känner sig rik när man har en bostad som är värd flera miljoner. Och de pengarna vill man använda. Man använder bostad som en bankomat. Det var en av anledningarna till att vi fick en finanskris här för 7-8 år sedan. Och det kan tyvärr hända igen. Och det är väl det som ekonomer och politiker är oroliga för. Vi kan säga det att Riksbanken valde ju alltså att sänka räntan till 0,5%. Och vad hade man för alternativ på Riksbanken? Är det en pressad situation? Vad säger du, Claes Hemberg? Jo, att man sänker måste man ändå se som ett erkännande av att ekonomin inte är så stark. Ekonomin ser inte så ljus ut som vi hoppas. Och nu säger också Riksbanken, har jag från mina kollegor här, att vi kan se en sänkning till. Det här skulle varit den sista sänkningen, lovade Riksbanken. Men nu ser det ut som en uppgift från Riksbanken att det kan bli en sänkning till. Så att, då får man ju säga att det ljusnar inte i Sveriges ekonomi. Det snarare skymmer mer. Och det får vi titta närmare på för att försöka förstå. Men det verkar som att den låga räntan kan bli kvar ännu längre. Vi kanske får en positiv ränta först i slutet på 2018. Alltså, vi talar om 2-3 år med minusränta. Och så är det en helt ny bild av ekonomin vi ser. Och det får vi också lära oss hantera. Varför kommer man vilja sänka ytterligare? Jag har inte hunnit läsa det själv, men vad jag förstår så är just siffrorna från omvärlden i Europa, de är inte så positiva. Ekonomin kommer inte igång så som Riksbanken har bedömt. Det har vi också hört tidigare från centralbankschefen i Bryssel, i Frankfurt, att ekonomin tar inte den fart som de hoppas på. Då vill de ytterligare stimulera med sänkta räntor. Men någonstans finns det en botten här också. Någonstans så ger det inte längre effekt att sänka räntor. Utan man måste hitta på andra grepp i samhället. Det handlar inte bara om Riksbanken, utan politiker måste också agera tydligare. Mm.